Ellie? Nej, mamma. Har du lust att sätta dig i soffan för jag ska lägga tvillingarna nu? Det är klart du får det. Ska vi börja då kanske? Vad vill du göra för någonting? Okej. Jag vill göra allt. Men jag vet inte hur man gör, så jag måste Ja. hjälpa mig att berätta hur man ska göra och sådär. Ja, men det är klart, gumman. Jag är ju här hela tiden. Du kan ju ta en av dem så kan jag ta den andra och visa hur man gör. Låter det bra? Ska jag ta ditt block då så kan jag lägga det här borta så länge? Kan du hålla på med det sen? Så det vi ska börja med, det är att de ska få en ny blöja. Och så ska de få pyjamas på sig. Vem vill du ha? Taylor eller Mason? Kom, gumman. Har de redan somnat här? Så det som är lättast att göra, det är om du tar henne bredvid eller framför dig. Så ska vi göra så här. Du har en kudde här som du kan ta. Så blir jättebra. Så lägger jag kudden här. Och så tar vi filten. Här också, så där. Och så får du Taylor här. Så, vilken pyjamas tycker du att hon ska få ha? Den rosa eller den prickiga med Hello Kitty på? Okej. Då får du ha den. Och så tar jag den här. Så nu är det bara att helt enkelt ta av klänningen här uppe. Här är en knapp. Eller två knappar. Och sen så även bodyn. Var det svårt? Ja, det gör ingenting. Det är inte så lätt. Då kan vi ta upp den här lite så syns. Så. Duktig du var som kunde knäppa upp knapparna. Kom, lilla gumman. Så, tar vi av dig. Så, tar vi av dig. Så, ja. Vill du prova med bodyn eller vill du att jag ska ta av den också? Jag kan prova, men jag behöver nog hjälp, mamma. Ja, okej. Jag kanske kan visa med dina händer hur man kan göra. Då är det över. Då är det dags för att byta blöja. Så här har jag hennes blöja. Vill du att jag ska göra det eller vill du göra det? Byta blöja. Jag kan inte. Jag tror att du skulle kunna. Men jag kan göra det. Så jag kan visa hur man gör. Så kan du göra det en annan dag sen. Så jag har blöjan här. Så jag vecklar ut den. Och sen ska vi se, bredd. Då tar man upp de här flikarna, ser du dem? Ja, jag ser dem. Ja. Nu var det ingen kiss i den här, men vi byter den ändå. Nu ska vi se så att ni inte bara ser bara min. Och sen tar jag upp benen och lyfter lite på rumpan. Och sen har hon ingen blöja på sig. Så tar vi den som vi har vecklat ut. Och sen
Så sätter vi fast de här flikarna igen. Nu är de här bakom istället. Enkelt, ja? Ja, det verkar inte så svårt. Nu ska jag ta på kramen sen. Gör det, gumman. Vad ska jag göra nu då, mamma? Nu ska du få mata henne. Okej, hur gör jag då? Jag ska visa. Om du håller bra armen, precis så där som du gör. Och så har jag kudde för att jag ska hjälpa dig och stödja lite. Och sen tar du nappflaskan i den handen. Så. Och matar. Så. Duktig du är. Oj, hon är hungrig. Hur lång tid tar det för henne att äta då? Nej, det tar inte så lång tid egentligen. Oj, nu håller på att ramla ut här. En liten stund. Så nu när du har matat henne klart så ska du få rapa henne. Och då gör du det att vi lägger henne på din axel så här. Så. Och sen tar du den handen och så klappar du lite försiktigt så här på ryggen. Och samtidigt som du håller i henne kommer du att höra att hon snart kommer att rapa. Så. Vilken duktig stora syster du är, Riley. Tror du det? Ja, vad bra. Då ska hon få gå och sova nu då. Okej. Okay. Får jag sjunga en sång för dem sen? Det är klart, annars tror jag inte att de somnar om du inte sjunger för dem. Ska vi lägga ner dem då? Tycker du? Ja, då gör vi det. Mamma sa att jag måste säga att även fast det inte syns i filmen så har Nathan också fått mat såklart. Men jag matade inte båda och hon höll på att mata samtidigt som hon hjälpte mig och sådär. Så då var det svårt att filma när hon matade också. Så de har fått mat båda två. Ja, det stämmer. Och vi ville säga det så att ingen tror att det bara är Taylor som har fått mat. Utan Mason här har också fått mat såklart. Nu fick du Mason bredvid dig, Riley. Men det gör nog ingenting, tänker jag. Mason brukar ligga på den sidan. Och Taylor brukar ligga på den här sidan. Så de ligger där de är vana. Så nu kan du ge Mason sin napp. Oj. Så. Ja. Här, jag kan hjälpa. Här. Så där. Det är inte så lätt att veta vilket håll den ska vara. Och sen ska Taylor få sin napp också. Så. Så vad tycker du? Vill du sjunga någonting för dem? Eller ja, du sa ju att du ville. Men vill du det? Ja. Vad ska du börja då? Det går jättebra, gumman. Du tar vad du vill. Ja, det gör jag det. Okej, nu börjar jag. Visslund, lilla palt, vilka får du sedan? Alla nysan överallt, sover alla redan. Somna sött i vackan din, jag ska inte störa. Sören sover också nu med svansen under örat. Vad fint. Kolla, de har somnat nu. Jag tror att det hjälpte att du sjöng. Har de somnat? Men mamma, de har ju inte sina gosedjur. Då måste de ha något att sova. Ja, det är klart. Jag går och hämtar dem. Vilken tur att du kommer ihåg det här, gumman. Här. Ska du ge Taylor den? Så kan jag ge. Oj, ska jag ge Mason den här? Så, och så kan du lägga den här bredvid. Ska vi säga godnatt då till dem nu? Så att de får sova. Godnatt Mason, älskar dig. Godnatt Taylor, älskar dig. Sov så snart med båda två. Så ses vi imorgon. Tack så mycket för hjälpen, Riley. Vad duktig du var. Ska vi ta på en filt?
så de inte fryser. Och sen är vi färdiga. Tack så mycket för all hjälp. Ska du säga hej då till alla och tacka för att de har tittat? Hej då alla! Tack så mycket för att ni har tittat på den här filmen. Vi ses en annan dag. Vi säger hej då på tre då. 1, 2, 3. Hej då!